Jag heter Åsa Lorenzi. Jag är en av två projektledare i projekt Kairos. Jag jobbar också i Göteborgs stad i stadsdelen Norra Hisingen. Där jobbar jag med frågor om jämlik utveckling, jämlik stadsdel och socialt hållbar utveckling. Jag heter Lars Havstad och arbetar på Göteborgs kommuns avdelning för skolutveckling som heter Center för skolutveckling. Med demokrati och mänskliga rättigheter som mitt största fokus. När Kairos började sin forskning så skrev kommunfullmäktige i sin budget att Göteborg ska utvecklas till en kunskapsstad där alla barn, unga och vuxna har möjlighet att utvecklas och tas tillvara på utifrån sina förmågor i ett livslångt lärande. Samtidigt så läste vi i Kairos tillväxtstrategierna som regionen och staden skrev. Och där kunde vi inte se några skrivningar om hur man ska ta tillvara på invånare, de som vi som redan bor i staden, hur våra resurser ska ta tillvara i den utveckling man vill se. Istället var fokuset där att locka till sig investerare och invånare utifrån som ska komma och bidra med sin kompetens i stadens utveckling. Mer än var fjärde elev i Göteborgs stad lämna grundskolan utan tillräckliga betyg för att ta sig vidare till arbete och studier. Vi vet också att betygsresultaten varierar stort och följer de mönster av ojämlikhet som präglar Göteborg, en av Europas mest segregerade städer. I vissa av våra ytterområden i staden så är det bara 30% av eleverna som har tillräckliga betyg med sig för fortsatta studier och arbete. I samma områden så vet vi också att så många som 30-40% av unga i åldern 20-25 år varken arbetar eller studerar. Läget är likartat i andra städer i regionen. Plats, klass, kön och etnisk bakgrund skapar ojämlika uppväxtvillkor för barn. Och så som skolan arbetar idag förmår den inte kompensera för de här ojämlikheterna som finns i samhället. Kanske är det till och med så att skolan genom sitt arbetssätt förstärker och reproducerar de ojämlika maktstrukturerna i samhället. Vad har skolan för roll för en socialt hållbar och rättvis utveckling? Skolan ska främja alla elevers utveckling och lust att lära. Och läser vi skollagen så står det också där att skolan ska förbereda elever för ett demokratiskt samhälle som aktiva deltagare och medskapare i ett demokratiskt samhälle. Där står det också att skolan ska utjämna skillnader i barns förutsättningar för lärandet. Och när vi tittar i kommunfullmäktige i Göteborg igen vad de skriver inför årets budget så ska skolan i ökad utsträckning kompensera för skillnader i barns förutsättningar och villkor både på individnivå och skolnivå. Och både det demokratiska och det kompensatoriska uppdraget behöver ju synas och få effekt i praktik, i skolans praktik. Och också då få effekt för elevers resultat och känsla av delaktighet och medskapande. Så vad behöver skolan göra för synvänder? Vi bad ju dig Lars om hjälp att skriva någonting om detta. Ja, varje tid formar ju sin skola. Och politiker och tjänstemän och samhällsengagerade människor försöker forma skolan utifrån de ideal som råder då. Ett problem som är, det är ju skolans långa tradition. Där skolan har en tradition som går flera tusen år tillbaka i tiden och där formerna för skolans verksamhet fortfarande är ganska intakt i många delar. Det innebär att formerna är gjorda för en annan tid, ett annat samhälle, andra kunskapsideal och människoideal än vad som är fallet nu. Så om man ska göra en synvända måste man titta på vilka former som skolans verksamhet består av. Ja, Lars, du har ju skrivit några av de beskrivit några av de synvänder som skolan behöver göra. Den första handlar om att göra en skola av och med barn och unga. Jag talade tidigare om betyg, men de säger ju ingenting om hur elevers förmågor och resurser tas tillvara i den samhällsutveckling som är. Och heller ingenting om hur eleverna förbereds för en framtid som är otydbar och osäker. En fråga vi därför ställt oss i Kairos är ju hur skolan idag arbetar och förbereder eleverna för en tid som ju präglas av globalisering, digitalisering och ett allt mer heterogent samhälle. Så den första synvändan som du har skrivit om Lars, den har vi ju valt att kalla från en skola för samhällsordning
till en skola av och med barn och unga? Jag var tidigare inne på att skolans former har tusenåriga traditioner. Och många av de former som skolan fortfarande bär på handlar om andra människor än de människor som ska ta plats i ett öppet demokratiskt samhälle. Det innebär att skolan formar elever för ett samhälle som inte har och som inte heller vill ha. Det är svårt att veta varför det är så. Men det verkar som alla generationer vill att deras barn ska gå i samma skola som de själva. Och de former som skolan haft under många generationer har ju fungerat. Men de har fungerat för ett annat samhälle. Så när skolledare och lärare lär barnen med former som har utformats i ett annat samhälle, så lär man samtidigt barnen att ett icke-fungerande arbetssätt. Man lär inte barnen att ta del, att agera demokratiskt i ett demokratiskt samhälle. Och man lär inte barnen ett aktivt kunskapssökande, för man har inte de former som skapar aktivt kunskapssökande. Målet för skolan i tidigare samhällsformer har varit att skapa en enhetlig norm i samhället. Den enhetliga normen finns inte längre. Vi måste kunna samagera med varandra trots olika normer och olika utgångslägen, kulturella utgångslägen. Att ta vara på, lyfta fram olika erfarenheter blir därför skolans viktigaste uppgift. Att barnen motiveras att ta del i skolans verksamhet som egna människor, som medskapande medmänniskor eller medborgare i skolan, där alla har samma rätt till plats. Olika erfarenheter är en stor tillgång för en medskapande skola och formar medborgare med både interkulturell kompetens och förmåga att delta i demokratiska processer i samhället. Ja, och synen på på barn som medborgare och att tillvarata barns erfarenheter leder oss över till nästa synvända. Kairos kunskapssyn är ju också att alla människor är bärare av resurser och kunskap som behöver tas tillvara i det allt mer heterogena samhället och i den tid av omdaning som vi lever. Men också för att vara aktiva medborgare i det demokratiska samhället, som ju behöver aktiva medborgare. Och du har ju skrivit en synvända som handlar om att gå från att lära om demokrati till att göra demokrati i skolan. Demokrati är inte något givet utan måste erövras av varje ny generation. Synvändan handlar om att skolans verksamhet måste gestalta det demokratiska samhället. Och undervisningen måste utgå från den människa som ska ta plats i detta demokratiska samhälle. I den dominerande funktionalistiska synen på demokrati så är demokrati ett medel att fatta beslut. Det är ett representantskap som speglar det omgivande samhällets sätt att organisera demokrati. Där personer väljs till styrelser som sköter demokratin och därmed bildar en elit, en utvald grupp. Normativ demokrati däremot, där är demokratin ett mål i sig. De olika uppfattningarna om demokrati får betydelse i skolan. I den funktionalistiska så blir demokrati ett ämne i skolan. Ett ämne som man kan tycka om eller inte tycka om, som möjliggör att man väljer bort demokrati. I den normativa uppfattningen är det en strävan från skolans sida att intressera eleverna för att delta i demokratiska processer. Demokrati ses inte bara som ett styrelseskick, utan ett sätt att vara i vardagen, att leva demokrati i det dagliga arbetet. Skolan är i denna uppfattning en arena där man kan träna demokrati tillsammans med andra. Lärare och elever gör demokrati och lever det demokratiska uppdraget i vardagen. Jag tänker att samtal är en grundläggande demokratisk princip. Det är viktigt att kunna samtala med varandra i former där alla får möjlighet att komma till tals. Det skulle behövas mer samspelsbetonade former för samtal i skolorna, där man kan byta erfarenhet med varandra både inom skolan och med andra skolor runt omkring. Om man ser skolans verksamhet som ett möte mellan medborgare, så behövs former för samtal som har en rättsordning och gör att alla kan komma till tals. Istället behöver vi ställa frågor om hur makt och ojämlikhet vävs in i våra uppfattningar om olika identitetskategorier som till exempel klass och etnicitet. Alla som omfattas av både grundlagens och barnkonventionens artiklar.
I den sista av de här tre synvänderna som du har skrivit för oss i Kairos så menar du ju att den nuvarande samhällsstyrningen som bland annat bygger på kortsiktighet och konkurrens försvårar, ja kanske till och med hindrar, skolan att arbeta långsiktigt med tillitsfulla relationer. Likaså att förstå orsaker till ojämlikhet och synliggöra och hantera de konflikter som finns i samhället som ju också finns i skolan. Så den här tredje synvändan, den har vi kallat från social kontroll till socialt samspel. Ja, redan 1946 års skolkommission slog i sitt betänkande fast att en skola som ska förbereda barnen för ett demokratiskt samhälle måste kunna samarbeta. Skolan måste ge eleverna möjlighet att samverka med de som de i framtiden ska samarbeta med för att vi ska kunna få ett samhälle som håller ihop. Det är detta som synvändan handlar om. Det var många års arbete som lades på att göra en enhetsskola och grundskola. Men det har snabbt förändrats med det fria skolvalet, vars konsekvenser vi inte ens vet vidden av än. Ett annat problem är att den stabila organisation som skulle behövas för det sociala samspelet omöjliggörs av det sätt som budgeten hanteras med ettårsbudgetar som gör att man måste förändra skolornas organisation årligen. Allt för många elever kommer under sin skoltid att få vara med om många organisatoriska förändringar redan från tidiga år. Detta har en negativ påverkan på elevernas förmåga att delta i de sociala och interkulturella processer som är både skolans och samhällets stora utmaning idag. Särskilt i skolor i utsatta områden har elever vitt skilda erfarenheter. Och en hel del kommer från områden som brister i demokrati och mänskliga rättigheter. Därför behöver skolorna lägga mycket arbete på den sociala miljön. En skola som inte aktivt arbetar med barnens rättigheter och den sociala miljön lämnar åt barnen att hantera inkludering och integrering i samhället. Skolans roll som var tänkt att utgöra grunden i det demokratiska samhället har blivit en arena där konflikter i en globaliserad värld utspelar sig. Samtidigt förväntas barn och unga lära sig det som man behöver lära sig i ett demokratiskt samhälle. Ja, det var tre synvändor. Men det behövs många fler synvändor om skolan ska göra den grundläggande förändring som behövs. Om skolan ska vara den aktör som den är tänkt att vara för ett rättvist och socialt hållbart samhälle.